Fog of War för er just nu. Japp. Ja. Det är svart. Svart som natten. Svart som min själ. Då ska bara göra så här. Jag ska först dra ut er här. Så att ni finns på banan. Och ni får tänka bort lite av de här sakerna. För det här är inte en korrekt bild. Höll jag på att säga. Men ni får använda fantasin. Ni ska inte börja gå runt i alla de olika sakerna. För det här är bara en representation. Så att säga. Pojken i filmen heter egentligen något annat. Ska vi se. Här är ni just nu. Ni kan se det här. Så jag kan berätta för er vad som inte är någonting. Det ni ser är... Det här är grinden då. Ska vi ta se det. Där. Så där kom vi in alltså. Nej, det är eller? Där ni står lite framför det här just nu. Jag ska bara ta och kolla här för att ni är inte där. Är ni. Ah, bra. Kom vi därifrån eller ska vi dit? Ni kom härifrån. Ja. Om ni ser det här. Quick. Sådär. Över till vänster, okej. Ni ska norrut om man säger så. Okej. Okay. Ska vi se där. Och här... Och Carl Edvinus vänder sig till er och säger att vi har tre val just nu och jag föreslår inte att ni går in på slottsvägen. För där är tusentals vakter, ni kommer direkt in i huset, alla kan se er. Mm. Åt höger, ingången där uppe, den rutan där. Så kommer vi kan vi klättra runt hela slottet tills vi hittar rummet vi är ute efter. Men det är väldigt tungt. Och åt vänster, jag vet inte om det ser ut som vänster slott för er när jag visar. Mm. Åt vänster är en vinkällare som är kopplad till slottet. Och det är den hovliga vinkällaren. Oh, hovligt vin. Alltså du vet Jakob, jag tror inte jag kan flytta min karaktär. Okay. Ja men det är ska vi ta och se här. Alteria Galad, nej, det var Ashera, sådär. Vi har fått redan namn så lika, sådär. Jag kan inte flytta min heller, senare. Okay. Ja, jag kan flytta min, ja. Sådär. Thank you. Kan vi glida in och ta en snor lite vin och sen tillbaka igen? Ta en vinpaus. Alltså det är en väg in. Kan det vara. Men jag tänkte mer att det kanske är dyrbart om man kanske snor lite royal wine. Absolut. För som sagt, Carl Edvinus avråder starkt att ni går den där vägen. Mm. För ja, men det är 100% chans att ni blir upptäckta då, i princip. Det är dåligt. Men, inte 99. Ja, men om ni går via den huvudvägen där. Vi gör inte det helt enkelt. Nej. Precis. Så han föreslår antingen här vid sidan. Är det någon av er som vill undersöka någonting innan ni väljer en väg? De här grejerna fanns inte på riktigt, sa du, eller? Eller vad kan vi undersöka? Ja, ni kan ju se om ni hör någonting. Ni kan... Se om det finns någonting speciellt som ni märker. Perception. Det blev inte bra. Det blev inte jättebra, men det du kan höra är att det är någon som sjunger där åt väst. Sjunger och gnäller lite grann, men du vet inte vad den säger. Är det någon som sjunger dåligt eller är det någon som... Det är dåligt men kärfullt. Det är precis som mig när jag sjunger. Det är kungens slott, men trollskaren är i kungens slott. Det lät som att pungen. Ja, hörde vi också. It did. Och det kan du höra. Jag vill bara tillägga att här ska bara så rita. Här är en grind. Som inte är så hög, ni kan troligtvis klättra över den. Och är det därifrån de sjunger också, eller vad det är? Ja, precis.
Ja. Men vänta nu. Kan du varifrån kom vi in? Ni här ifrån. Ja, okej. Okay. Jag tyckte att när vi ritade här uppe i hörnet förut så sa vi att det var där vi kom in. Nej. Så jag bara typ, vad fan? Nej, okej, nu hänger jag med. Mm. Ja, men hörni, vi måste ju gå och kolla. Det är någon som, det kanske är någon som behöver äventyrspatrullens hjälp här borta. Med sånglektion nu? Vad tycker, är alla med på det? Vilken är den jobbiga vägen? Det var väl den här. Här är den jobbiga vägen där vi ska klättra. Här är, här är den vägen där vi dör. Ja, precis. Här är vägen där det finns bil. Här är det bara vakter och allt är öppet. Myx röstar på vinkällaren för han har korta armar. Ja. det är en bra poäng. Ja. Ja, fuck it. Let's do it. Så vinkällaren är det ni röstar på? Ja. Vi smyger oss in där. Okej. Ni klättrar över den. Ni behöver inte göra någon någon check för den. Jag väljer att kasta jump på mig själv och så hoppar jag över den jättenonchalant som om det var det mest naturliga någonsin. Och det vi ser när det kommer fram en vakt som är totalt nersupen som gråter och sjunger ungefär så där och hickar lite då och då. Och han märker det direkt när ni hoppar över. Och stirrar på er som med världens största ögon och säger: "Är ni änglar?" Ja. Kan någon med ängelig röst säga ja? Ja, ja. Ja. Ja, är ni vill. Har ni kommit för att straffa mig för mina synder? Nej, vi har kommit för att hjälpa dig. Oh ja. Eller har vi kommit för att straffa dina synder? Jag har kommit för att hjälpa dig i alla fall. Nej, nej. Kom mitt barn. Nej. Oh, gud, vad händer? Och hur står det till mitt barn? Min kamrat Garell. Han blev arg. Vi har ovlovligen druckit vinet, kungens vin, och vi bråkade om vems mamma som var bäst, vem som hade den bästa mamman. Och vad kom ni fram till? Det slutade med att jag låste ner honom under vinkällaren. Men han blev väldigt aggressiv. Och jag vet inte hur jag tycker om hans mamma också, men min mamma är den bästa mamma. Vet du vad? Din mamma är den bästa mamman. Men jag vill säga förlåt. Kan ni säga det? För jag vill att det ska vara min kompis nu. Absolut. Om du ger mig nyckeln till vinkällaren så lovar jag att jag går ner och säger förlåt. Visst. Han tar fram en nyckel. Vem har väl vill lägga det i ert inventory? Alltså, jag ska ju... Ja? Har du pengar på det? Köpa Sindelas förlåtelse. Men det är mina sista pengar. Jag kommer få sparken i slutet av månaden. Jag vet inte, jag kan ge dem till änglar, men jag vet inte. Det skulle du ha tänkt på innan du... Okej, Satan. Jesus Christ. Ja, men det är ju fan en vakt. Eller vakter, vad har vakter för roll i samhället? Jag tänker att det är Aina liksom, men de kanske är snarare fattiga legoknäckta. Om det är ideologiskt korrekt att råna en vakt. Jag vet inte, ideologiskt försvar. Om någon tar fram Marx så kan vi läsa liksom. Marx är feodalismen typ. Ja. Det här är spelet, Hanna. från honom och han tar ni pengarna? Nej, han hade inte så mycket pengar. Nu vill jag att du går hem och så tänker du över vad du har gjort. Och så kommer du tillbaka hit imorgon. Och så kom ihåg änglarna som besökte dig. Jag kan bara avsluta vakt.
sitt pass ändå. Så att jag får inte gå härifrån förrän klockan 2 imorgon. Annars jag för att jag har gått från min post. Men jag kan ta en tupplur. Ja, ta en tupplur. Men det är för sent. Glöm aldrig vad vi har lärt dig här i. Kan jag få en buss? Måste vi ofreda vakten? Sover nu. Och ni ser vinkällaren rakt framför er. Det finns ingen dörr här just nu, men vill ni att vi ska förflytta oss dit? Ja, det är väl lika bra. Är det första dörren till vinkällaren som är låst? Och är det där vakten är? Ja, precis. Han ligger precis bredvid dörren liksom. Ja, men den som är inlåst? Ja, alltså det enda han sa innan han somnade till var ju att låst in honom under vinkällaren. Så okay. det har inte ni något koncept över, ska vi säga. Men nu jag är ni här. Fritt fram att gå in. Aha. Oj, jag var det trångt. Ska vi se där. Det är ingen fog of war där, nej. Behöver man inte. Jag ska bara... Men bara på tal om vinkällare. Mm. Vi sa väl att vi skulle ta någon form av matpaus? Matpaus? Ja, det kan börja bli dags nu. Eller tycker jag om vi ska ta den vid... Om vi ska sätta typ vid 19 så... Ja, vi ska försöka. Jag måste springa iväg och sätta igång min ugn i sommar. Ja, gör det snabbt. Jag kan ta den. Ja, men då gör jag samma sak så att den hinner bli varm. Du har frisbeet också, Lisa. Va? Frisbeet. Nej. Okej, förlåt att jag inte relaterar här, men skit då frispippar. Ja. Då gör jag väl lite saker också när alla andra ändå ska iväg. Ja. Då är det en paus här. Då får vi ha Vitti Banter. Vitti Banter? Vitti Banter. Tjena, Jakob. Tjena. Tja. Tja, hur är läget? Nej, fy fan. Nu sätter jag på min hissmusik igen här. Det var trevligt innan. Hur mår ni i chatten? Vem är kvar efter allt vårt tramsande? Mostrol, Elia, Diedelus, Hannas Monter. Jag ser dig också. Prat 2014 är här. 104 och fortfarande i chatten. Jag är också i chatten. Jag är också i chatten. Jag, chatten jag är också i chatten! Okej, okay, det kan inte vara så gnällig när jag hispas i bakgrunden. Jag har alldeles för trevligt här. Det som är nice är att någon har gjort en YouTube-video med en timmes hissmusik. Vem sitter i hissen i en timme, tänker jag. Och den fastnar. Men de hissen fastnar. Det är jävligt hög hiss, alltså. Min farmor och farfar fastnade i en hiss en gång. Var inte så. Ah. Berätta mer. De fastnade i en hiss. Sen var de inte där. Jag har inte fastnat i en hiss. Däremot så, min mamma jobbar ju på Hilton i Malmö, så det var ju 20 våningar med glashiss man kunde åka i. Ja, fy fan. Det är skitläskigt när man har hisskräck. Ja. Men vad ska man göra? Man fick ju använda henne job perks, aka att åka glashiss. Fick du bo på Hilton gratis? Ja, varannan månad hade hon jourpass, så då fick hela familjen komma dit, få gratis middag, sova över och sen få gratis frukost på morgonen. Frukost hade man kunnat leva med. Alltså det var, tror jag, en av de bästa Hilton-frukostarna i världen, den i Malmö. Jag har ingen referenspunkt, men ja. Nej, men alltså Hilton-hotellfrukostarna har ju alltid trevligt. Eftersom de gör, alltså man kan få pannkakor och våfflor, men det är inte så här ute på buffén, utan man måste säga hej, jag vill ha pannkakor, så gör de det i köket åt en nylagare. Ja. Mm. Och om vi syns på pannkakor? Jag är mest sugen på våfflor. Våfflor? Senaste pannkakor stickar sig inte i magen. Jag har chips som jag ska försöka äta på det minst plastiga sättet någonsin. Nu kan du passa, nu är det Wishy Bant i morgonen. Åh gud. Aj, jävlar alltså. Min energidrick är slut, jag är lite ledsen över det. Det är bara skönt. Min mormor plus mina kusiner, jag höll på att läsa. Plus mina kusiner fastnade i Lisebergstornet. Fy fan. Åh, den är så hemsk. Jag var där när jag var liten. Ja, det är fan psykedelisk upplevelse. Alltså, det är så otroligt trevligt med hissmusik, alltså. Jag kan inte beskriva det. Jag älskar hissmusik också. Ja, men jag har länkat den i jag bara googlar hissmusik och så tar den Elevator Music One Hour, eller vad den heter. Det är